Shalom shalom na Xavier blutsat ቤተሰብ ከመይ ጽኒኩም ሂሳንግስ ፈሻምሊንግ ግጽ ፍሪድ ፎርሜር ሎም ድማ ከምት ሁሉ ጊዜ ንጎንጎ ንማዓልት ስኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና ንመጽእ እጂ ድማ ነዚ መዓልት ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጽኢና ኣለና och idag har vi kommit med det levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሉ ቃል ስለ ናይ ወርሕ ቃሊና ክንካፈል Och dagens ord som vi ska ta del av det månadens ord. ምክንያቱ ኩሉ ጊዜ ነብስ ወከፍ አዋርሕ ክናቶን ኮልና በቃል ጌርና ኢና ናቶን Och det är för att varje månad när vi kommer in till en ny månad då kommer vi med ett ord för det just specifika månaden. ስለዚህ እዚ ሕጃአቲና የደለና ወርሒ 4 ናይ ምታይ ወርሒ Så vilken månad är det månad 4 då? አበይ ናይ ቃል ኮይና ኢና ዝወርሕ ዘና ሓልፎ Och vilket ord är det vi står fast i? ዝወርሕ እዚ ናይ እግዚአብሔር መንፈስ ዛበና ሐሳብ እንተዳአሉ ኮይኑ ስፍራና ንቆጻጸረሉ ወርሒ Och den här månaden, det ord som den heliga ande gett oss, det är månaden vi kontrollerar vår position. ስፍራና ንገዝኦሉ ወርሒ Det är en månad där vi styr vår position. ስፍራና ንሕዘሉ ወርሒ Det är en månad där vi har koll på vår position. ስለዚህ ስለሰ ነገር ብጣዕሚ መገደስቲ Så dessa tre saker är väldigt viktiga. ስለዚህ ዝወርሕ እዚ ስፍራና ንቆጻጸረሉ ወርሒ ክንብል ኮለና Så när vi ser att den här månaden är en månad vi kontrollerar vår position. እታ ምቁጽጻር Den här att kontrollera. ስፍራኻ መሓዝ ስፍራኻ መግዛያተሪ Den visar hur man håller sin position och styr sin position. እግዚአብሔር አምላኽ ኩሉ ጊዜ ኣብቲ እሱ ዝሃበና ስፍራ ኣብኡ ስፍራና ክንሕዝ ኣብኡ ክንቆጻጸሮ ኣብኡ ክንገዝእ ይደልየና Och det är för att Guds vilja är att var en plats han gör oss sin position i, han vill att vi ska kunna hålla det, bevara det och kontrollera det. ቦታና ክንገድፍ አይደልየናኒ Hans vilja är inte att vi ska lämna vår position. ነብስ ወከፍ ዳግም ዝተወልደ ክርስቲያን ጌና ዳግም ክውለድ ከሎ ወራሱ ኮይኑ ይተወሊዱ Bara en som är på nytt född, när de föds in i det här Guds rike, de har fått bli ärvingar när de kommer in i det. ስለዚህ ገለገለ ክርስቲያን ነቲ ዝወረሱ ወርስቲ በትክክል ኣብኡ ዝማላለሱ ኣብኡ ዝገዝኡ ስፍራኦም በትክክል ዝሕዙ ክርስቲያናት ኣለዉ Och på det finns det många kristna som lever det rätta arvingen, det här som de har fått ärva, de håller det på rätt plats och de fortsätter leva i det. ገለገለ ግን ስፍራኦም ገዲፎም ዝማላለሱ Och sen finns det vissa kristna som lämnar det arv som de har fått, de vandrar som de inte har det. ሮሜ 8 ክዛረብ ከሎ ከምዚ ኢሉ ካብ ጥቕሲ 16 Om vi går till Romarbrevet kapitel 8, vers 17 står det så här. ውሉድ ኣምላኽ ምዃንና ኸዓ እቲ መንፈስ ባዕልዩ ምስ መንፈስና ኮይኑ ዝምስክር ውሉድ ካብ ኮንና ወረስቲ ድማ ኢና ንኣምላኽ ወረስቱ ንክርስቶስ መዋርስቲ ኢና ምስኡ ሓሳረ መከራ እንተጸገብና ምስኡ እውን ክንከብር ኢና ይብል Från vers 16 står det: Anden själv vittnar med vår ande att vi är Guds barn. Och är vi barn så är vi också ärvingar, Guds ärvingar och Kristi medärvingar. Lika visst som vi lider med honom för att också förhärligas med honom. ሪኹም ብሩኻት ነብስ ወከፍ ክርስቲያናት ብክርስቶስ ዝወረስና የርስትለና Var en kristen har vi ett arv som vi har fått ärva i Kristus. ክርስቶስ ንሱ ዝተቆጻጸሮ ምስኡ ንክንቆጻጸር ንሱ ዝሓዞ ምስኡ ንክንሕስብ ንሱ ይወረስቲ ገይሩና Så för att vi ska kunna vara medarvingar med Kristus i allt som han äger och allt som han har del av, det han har kallat oss till. ምስኡ ክንወርስ ገይሩና ማለት ማዕረት እሱ ዘለዎ ነገርስ ማዕር ይኽህልወና ይገይሩና Att få veta att man är medarvingar med Kristus innebär allt som han har rätt till, allt som han styr till, att han har gjort oss samma rätt att kunna ha det vid sidan om honom. ስለዚህ ሐዋርያ ጳውሎስ ዝነገር ስለስተረዶ ኣብ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 3 ካብ 21 ክሳብ 22 ዘሎ ቃል Och det är därför när aposteln Paulus förstod den hemligheten, han säger så här i första Korinthierbrevet kapitel 3, vers 21, vers 23. ጳውሎስ ወይ አጵሎስ ከይፋ ሆነ ዓለም ኮነት ህይወት ኮነ ሞት ኮነ ዘሎ ኮነ ወይ ዝመጽእ ኩሉ ናትኩም እሞ ሓደኳ ብሰብ አይመካይ Och det är så här, därför ska ingen skryta över människor, för allt är ert. Paulus, Apollos och Kefas, världen, liv och död, nutid och framtid. Allt är ert, men ni tillhör Kristus och Kristus tillhör Gud. ሪኹም ኩሉ ናትኩም ይብል ቃል አምላኽ Här står det, allt är ert. ስለዚህ እግዚአብሔር አምላኽ ኣብትናትና ዝኾነ ስፍራ ክንማላለስ ክንገዝእ ክንነብር ስፍራና ክንሕዝ ይደልየና እዩ Så därför Guds vilja är att vi ska, där det är tillhör vårt, där det är våran sak, att vi ska kunna hålla vår position och inte lämna det. ስለዚህ እዚ ወርሕ እዚ
እምነትና አእምሮና አንደበትና ኣብቲ ዝተባሃለልና ስፍራ ከም ዝመላለስ እንተ ደኣ ጌርናዮ ህይወትና ጽዋሕን ጎቦ ክረአና Så om vi den här månaden håller våra ord, våra tankar och vår tro i det ord som Gud har proklamerat av våra liv, så kommer vi få se vad den kommer generera i vår framtid. ስለዚህ ስፍራኹም ሓጎስ እዩ Så er plats är er position är glädje. እዚ ወርሒ እዚ ካብ ሓጎስ ከይትወፁ Så den här månaden går inte ut från glädje. ስፍራኹም ናይ እምነት ቦታ እዩ Er position är en plats av tro. እዚ ወርሒ እዚ ካብ እምነት ከይትጎድሉ Så gå inte ut från tro den här månaden. መጽሓፍ ቅዱስ ብገለ ከይትጭነቑ እዩ ዝብል Guds ord säger bekymra dig inte på något sätt. ስፍራና ብገለ ዘይምጭናቕ እዩ Och vår position är att aldrig bekymra sig på något sätt. ስለዚ ናብ ምጭናቕ ከይንወርድ Så låt oss inte vika av till att vi bekymrar oss och oroa oss i våra liv. ኣብቲ ተቓል ዝበለልና Där ordet säger till oss, ኣብኡ ብትኽክል ቦታና ንሓስ låt oss hålla vår position på rätt plats, på rätt sätt där. ንምንታይ ክርስቲያናት ካብ ቦታኦም ወፁ Och varför är det ibland att man kan vika av från sin väg om man är kristen? ንምንታይ ክርስቲያናት ስፍርኦም ይሓድጉ Varför lämnar man sin position ibland? ዝተፈላለየ ነጥቢ ክበኩም እየ Jag kommer ge några olika punkter. ቀዳማይ ነጥቢ ሓደ ክርስቲያን ስፍርኡ ክለቅቕ ወይ ድማ ስፍርኡ ከይሕዝ ዝገብሮ Första punkten som gör att en kristen vacklar av från sin rätta position, መንፈሳዊ ቁልዕነት እዩ det är att när det är andligt barn. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ቆልዓ ብዘመን ቁልዕነቱ ጎይታ ኩሉ ንሱስ ምስ ባርያስ ሓደ ኢልዎ Det står även när en kung är som ett barn, han är som en slav. Han kan inte skilja för han är ett barn. ብኻልእ ኣዘራርባ ኩሉ ናትካ ክንሱ ቁልዕነትካ ግን ኩሉ ከምዘይ ናትካ ገይሩ ይዘንብረካ Så med andra ord, även om allt tillhör dig, eftersom det barnsligheten finns i dig, så kommer det göra att du lever som vanligt så som du inte äger det du har. ቆልዓ ክርስቲያን እንድሕር ኮንካ ካብቲ ኣምላኽ ዝበለልካ ወፃኢ ከም ትኸይድ ይገብረካ Och om man är barn i det andliga och om man är verkligen barnslig i det, man inte har vuxit upp, så det gör att du fortsätter leva på det och inte tar tag i det Gud har lagt till dig. ኩሉ ግዜ ተሓጎስ እንዳበለካ ኩሉ ግዜ ትጭነቕ Så när ordet säger glädje alltid, man lever i oro och bekymmer. ኣፍቅር እንዳበለካ ትጸልእ När ordet säger älska, man lever i hat. ይሲ ቁልዕነት ኩሉ ግዜ ስፍራኻ ከም ደይትሕዝ ዝገብረካ Så barnslighet, det den gör alltid är att du inte kan stå fast i den position som är ditt. ካልኣይ ኣብ ስፍራኻ ብትኽክል ከም ደይትመላለስ ዝገብረካ ዘይተሓደሰ ኣእምሮ እዩ Och andra punkten som gör att du inte kan leva i din rätta position, det är att man inte har förnyat sinne. ኣእምሮና ብዘድልን ዘይድልን ሓሳባትን ምኽርታትን ክግዛእ እንተ ደኣ ገዲፍናዮ ብትኽክል ኣብቲ ተቓል ዝበለና ቦታ ንርእስና ከም ዘይንረኽባ እዩ ዝገብረና Så om vi tillåter våra tankar bli ägda på massa olika röster och andra olika information, så gör det att vi inte kan hålla oss på den rätta positionen. ሳልሳይ ድማ ዘይተቃነየ አንደበት እዩ Och den tredje punkten, det är om man har en mun som inte är förnyad. ስለዚ ካብ ቃሉ ወፃእ ትዛረብ ትኾንካ ካብ ቃሉ ወፃእ ኻ ትነብር Så om man proklamerar och talar alltid ord som inte går ihop med ordet, så kommer man leva ett liv som inte är som det står i ordet heller. እቲ ራብዓይ ድማ ዘይምእማን እዩ Och den fjärde är att man inte har tro. ኩሉ ግዜ ድማ ዘይምእማን ኣብቲ ብእምነት ዝንበር ቦታ ከም ዘይትነብር እዩ ዝገብረካ Och att leva ett liv utan tro, det gör att du får ett liv som är utanför det ordet säger. ኣርባዕተ ነጥቢ ድማ ነቲ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝበለካን ኣብቲ ዝተባሃለልካ ቦታን ክትነብር ዝገብረካ ክነግረኩም Alltså nu ska vi gå igenom 4 punkter som gör att du kan leva i din position, att du kontrollerar din position som du har fått från Gud. ቀዳማይ መንፈሳዊ ብስለት እዩ Den första, det är andlig mognad. ይሲ መንፈሳዊ ብስለት እንተ ደኣ ኣለካ ኮይኑ ኩሉ ግዜ ንኹነታት ሓሊፍካ ኣብቲ ዝተባሃለልካ ደው ከም ትብል ትገብረካ Och har man andlig mognad, den gör att du hela tiden finner dig där du har proklamerats över ditt liv genom Guds ord. ካልኣይ ድማ ዝተሓደሰ ኣእምሮ እዩ Och andra punkten, det är ett förnyat sinne. ኩሉ ግዜ ንኹነታት ሓሊፉ ከምቲ ኣምላኽ ዝብሎ ዝሓስብ ኣእምሮ እንድሕር ኣለና ኮይኑ ኣብቲ ትኽክለኛ ስፍራና ከም ንርከብ ይገብረና Och om du har ett förnyat sinne som hela tiden ser vad ordet säger och du ser utöver din omständighet och situation, så kommer du finna dig där Guds ord säger att du är. እቲ ሳልሳይ ድማ ትኽክለኛ ዝተቃነየ አንደበት እዩ Och den tredje, det är ett mun som är förnyad och proklamerar på rätta sätt. አንደበትና ሁሉ ጊዜ በጸጋ ብጨው ዝተቃመመ እንተ ደኣ ኮይኑ ኣብቲ ናይ ጸጋ ህይወት ከምብረና እዩ Och det är för Guds ord säger, låt er tal alltid vara kryddat och saltad. Och när vi har det, så kommer det alltid låta oss leva i ett liv fylld av nåd. እቲ ራብዓይ ድማ እምነት እዩ Och den fjärde är tro.
እትጽሑፍ ዝብሎ እትቃል ዝብሎ እወን ኣሚንን ምዃኑ ኣባና እንተ ደኣ ኣረጋጊጽና ኩሉ ግዜ ኣብ ቃሉ ክንነብር ኢና Och om vi håller ordet och vi läser det och vi säger amen och yes till det, så kommer vi finna våra liv att vi lever i det tro som ordet frambringar i våra liv. ስለዚ በእምሮኹም በአንደበትኩም በእምነትኩም እዚ ወርሒ እዚ እቲ ቃል ከም ዝብሎ ምሕሳብ ጀምሩ Så låt den här månaden vara en månad där ni börjar meditera och tänker på och acceptera och lever det som ordet säger i era tankar, att ni förnyar det i era ord och er tro. ዝኾነ ነገር ናብ ጭንቀት ሒዝኩም ክኸይድ ከሎ ኖ በገለ ነገር ኣይትጭንቁ ዝብል ተቃሊልኩም ቦታኹም ሓሱ Så om på något sätt ni känner att ni håller på att gå åt, att ni bekymrar och oroar för era liv, det är då ni säger nej, jag ska inte oroa mig för något sätt, och ni håller i ordet. ውሽጥኹም በገለ ኩነታት ናብ ፍርሒ ገጹ ክኸይድ ከሎ ኖ ኖ ኖ ኖ ኣብ እትኸዶ ኣነ ምሳኺ ኣይትፍራሒ ዝብል ተቃሊልኩም ቦታኹም ሓሱ Och om ni känner ert inre håller på att ta in er för något rädsla som händer runt omkring det, det är nog ni håller fast i och säger nej. Ordet säger bekymra dig, oroa dig inte för jag är med dig. ንስምዒትና ሓሊፍና ኣብ ቃሉ ብውሽጥና ነንበር ስዋሕ Så låt oss gå ut över våra känslor den här månaden och hålla oss fast i vad ordet säger. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ይኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.